En hälsning igen ifrån Annika i en by på landet i Småland. Och det är måndag kväll. Jag har ganska nyss kommit hem från jobbet. Det är fint väder men kyligt. Så att det känns skönt att sitta inne. Och jag sitter här i min, det jag kallar för min glasveranda. Där jag har väldigt mycket odlingshyllor med massa plantor. Jag har pelargoner, ser ni här i fönstret. Undrar om de inte... Jo, titta att den här har börjat att blomma. Visst är den fin? Kolla bara. Jag har bara skrivit Picotee Pink. Jag tror att det var... årets pelargon kanske för 2 år sedan. Jag tror nästan att det är den som jag då har tagit skott av. Och de börjar lite smått här. Här har vi en annan. Kanske jag har ner alltihopa här. Vi ser så de inte rasar. Nej, det tar jag fel. Ja, den får ni se en annan gång. Jag kan lägga in en liten filmsnutt här på den. Och ja, det är några stycken som har börjat att blomma. Sen ansar jag dem lite grann, bryter av lite här och lite där så att de får en liten snyggare form. Och jag har satt en del sticklingar också och jag har faktiskt sått några stycken också. Jag hade en påse. Så de är på tillväxt. Så det händer mycket här och... snart så behöver jag göra en sån där omskolningsperiod igen. När jag tar hand om plantor som nu har börjat bli så pass stora så att de vill ha ett egen liten kruka. Jag var ute häromdagen också fast det var ganska kallt. Jag kunde inte vara ute så länge till sen efter att jag hade filmat. För jag hade ju bara såna trädgårdshandskar på mig och det blev jättekallt om händerna. Så det hjälpte ju inte att klä på sig väl för övrigt. Men ni ska få se här lite grann vad jag gjorde den dagen. Hejsan, nu är jag i växthuset. Det är så fint väder idag. Och jag tänkte att jag ska greja lite här. Bland annat så har jag baxat in en tunna här med jord. Och där jag har lagt bokashi tidigare. Och den här har ju stått ute sen jag tror förra sommaren eller kanske ännu längre. Jag hade som lite jordfabrik så där. Men nu har jag baxat in här för att jag tänker att den kan jag odla melon i sen längre fram i sommar. Och därför så ska jag mata den med mycket näring. Det är en tunna som jag har köpt på någon second hand någon gång och så borrat hål i den. För att det ska vara lite luft och att maskar ska kunna komma in, men här inne så kanske inte maskarna kommer underifrån för att det är grus här och så är det en markduk längre ner. Så att jag får nog gå och leta lite mask sen. Men det ska nog finnas. Men jag ska tömma i en hink på bokashi här först. Den har stått inne väldigt länge så att den är ganska möglig, men det gör ju ingenting. Tidning i botten. Vi slänger i det också. Det bryts ju också ner. Ja. Och sen har jag tagit ur lite jord som jag ska lägga över
till det här först. Så lägger vi på den på. Den kommer att stå soligt här nu då, mot solen här. Och så ser ni att jag har en hylla här bakom, det stod här förut. Men nu har jag lyft upp här den, upp i odlingsbädden. Och jag tänker att jag kanske kan sätta kålplantor där så småningom, när jag flyttar ut dem hit. Då ska vi gå ut och leta mask. Och här står det lite krukor och grejer och såna här är bra. Och här tänker jag att det finns sönder kanske. Ingen där. Ja, vi flyttar på den där kanske det. Åh, här, titta. Titta, titta. De fångar vi. Sen är det nog uddamask. Det kan ju finnas sniglar också här under. De är ganska snabba annars. Vi kan börja med dem och stoppa dit dem. Här får ni ett nytt hem nu. Varsågoda, flytta in. Här finns mycket gott att äta. Du också. Så. Där. De kryper nog ner ganska snabbt. Nu ska jag ta tag i lite i mina jordgubbsland. Jag har två odlingsbäddar här som det är jordgubbsplantor i. Och dessutom så har det själv sått sig mycket fingerborgsblomma. Och en del är ganska stora växteplantor nu. Och därför så ska jag gräva upp dem. Och så har jag ställt skottkärran här. Och så ska jag ta och sätta dem någon annanstans. Det blåser väldigt där jag ska sätta de här fingerborgsblommorna nu då, men jag ska bara tala om vad det är jag kommer att göra. Det är alltså ut med väggen, husväggen som går ut mot landsvägen. Och där så har det grävts en dränering så att det är grus, en sträng som ni ska se snart. Men in mot huset då. Så blir det ju liksom lite gräs kvar. Och det blir ju lite svårt att klippa det där med gräsklippare. Så då har jag tänkt, det vore fint med
höga fingerborgsblommor där mot stenfoten. Och sen kanske jag kan också senare sätta, vad heter de nu då? Stockrosor. Ni ska få se, jag tror att det kommer att bli jättebra. Ja, det händer lite grann här och var. Man får ta lite grann i växthuset efterhand och ute i trädgården också. Fingerborgsblomma. Ja, fingerborg, det vet ni. Det hade man ju på fingret förr när man sydde. När man skulle trycka ner nålen så man inte skulle få alldeles ont här i fingertoppen. Jag tror inte att jag äger någon sån. Jag har nog inte ärvt någon efter mamma. Inte vad jag kan komma ihåg i alla fall. Det kanske finns någonstans i någon låda. Men inte så att jag använder den aktivt i alla fall. På latin så heter den ju digitalis. Och det är ju också en hjärtmedicin som man gör av fingerborgsblomma. I alla fall gjorde förr. Nu för tiden är det mesta syntetiskt. Men den har använts till det och därför så ska man helst inte äta den, för den är giftig, i alla fall i större mängder. På engelska så heter det ju foxgloves, rävhandskar. Och jag har kollat upp och sett att på norska så heter den rävbjälle. Och räv, det förstår jag ju, men bjälle är jag inte riktigt säker på. Det får ni hjälpa mig med, ni som är norskspråkiga. Har det med bjällra att göra? Alltså en klocka så, eller vad betyder det? Det får ni gärna skriva en kommentar här nere om. Så, men det liknar lite engelskan just att det handlar om räv då. Men vi har tänkt oss en fingerborg istället när det gäller den blomman. Det sägs ju att den är tvåårig. Men jag tycker ju att den är så gott som perenn, för att det kanske kommer en ny bladrosett lite vid sidan om och så här, att de äldsta bladen dör, men så kommer det nytt precis intill och blommor som kommer upp. Så att den, och den frösår sig också, så att den kan man få mycket av. Och det är ju så att den har hamnat lite i mina trädgårdsland, speciellt ihop med jordgubbarna. Jag har låtit någon stå kvar så där och sen så har det frösat sig i den här öppna jorden då. Och därför har jag massor med plantor nu. Så att jag kommer att fylla på ut med väggen där med mera fingerborgsblommor. Och så har jag ju prästkragar också, lite här och var, som också frösår sig väldigt glatt och mycket. Så de kan jag också flytta dit, jag tänkt. Och det kan bli som en liten blomsterremsa där ut med väggen. Det är ju en stenfot på huset, så att det är ju liksom ingenting som gör något om jag vattnar där. Så det är ingenting som tar skada utan det. Det brukar stå ganska mycket vatten där innanför stenfoten. För det liksom rinner ner, det är ju en sluttning hela tomten i princip. Och så här års när det har regnat mycket så står det vatten där inne. Så att det är större risk att det blir för blött. Men jag tror att de ska klara det, de här blommorna. Vi får se. Hoppas det. Stockrosor har jag inga planter av. Men jag ska nog köpa någon fröpåse och så sån också. De blommar ju andra året också. Precis som fingerborgsblommorna. Men det är såna där vackra blommor som blir lite högre
uppåt en meter, eller ja, stockrosorna kan nog bli ännu högre. Jag vet att det finns en dubbel rosa sort som jag har haft förut, som jag nog ska satsa på. Det blir fint där, ihop med lite annat. Det var det om den blomman. Och när vi nu då är inne på fingerborgsblommor så kan vi ju övergå här till stickning. För att den här koftan som jag håller på här med, den heter ju just Fox Gloves. Och det är tanken att det ska bli då en mönsterbord här upp till med just fingerborgsblommor. Så då får jag väl ta och fota eller filma mig själv sen när de blommar, fingerborgsblommorna, och stå med den här koftan när den är klar. Jag stickar ju det här då i Holst Supersoft garn. Och det är ju tunt. Det är 287 meter på 50 gram. Och 100% ull. Och jag ville ju ha kofta som var lite tunnare. En del av er kommer ihåg de här tunna koftorna som man köpte då för många år sedan när jag var ung. Som både tanter och unga flickor kunde ha. Och som främst då var en sommarkoftor. Och lite av den stilen vill jag ha på det här. Det är, jag vet inte, nästan ser att det lyser igenom. Och inte minst den här vridna resåren, ser ni där. Men det är ju så, sägs det ju med det här garnet, att det blommar när man tvättar det. Och med det innebär man att det liksom, vad ska man säga, sväller ut lite grann så att det blir tätare, stickningen. Att det är så här lite strävt och lite glest nu, det beror på att det är mycket spillolja kvar efter, inte spillolja, spinnolja kvar efter spinningen. Man har inte tvättat garnet efter att det är spunnet. En del säger att det brukar lukta, men det tycker inte jag att det gör. Det luktar bara ull. Men det kan ju vara vissa exemplar att de luktar olja lite mer. Men det känns roligt. Det här är ju en sån stickning som man kan göra utan att tänka. Det är när man tittar på något tv-program eller någon podcast som man vill verkligen titta på hela tiden och inte bara lyssna. Så kan man sitta med den här. För det enda avbrottet är just här för det som ska klippas upp här sen för koftan. Jag gör så att jag har 7 maskor där och tar 3 aviga, 1 rät och 3 aviga. Och så har jag tänkt mig att jag ska klippa sen i den räta maskan. Då ser man tydligt och bra var det är man ska sätta saxen. Det tar ju lite tid då eftersom det är så tunt garn. 10 varv ungefär 2 cm. Så att det blir ju flera hundra varv innan den här är färdig. Men om jag håller på nu och då så tror jag nog att den ska bli klar till dess att fingerborgsblommorna blommar. Ja, var det något mer jag skulle säga om den? Ja, jag tänker så här att blir jag nöjd med det här, då kommer jag nog att göra flera sådana tunna koftor i Holst Supersoft. Jag skulle ha något rosa till exempel, som ännu mer somrigt. Och man kan ju variera det här väldigt då. Alltså man skulle kunna göra en hönsestrickkofta av, i det här garnet också. Man kan göra något spetsmönster kanske i nerekant eller upp till. Och ja, man kan variera detta på många olika sätt. Så det var det om den. Min andra pågående stickning är ju då koftan höstlöv. Och jag har kommit så långt. Som jag sa förra gången så ska jag se till att göra den första raden med löv fram till det här avsnittet. Och det har jag hållit. Jag har stickat på. Och nu så har jag pressat till den lite grann också så att mönstret ska synas bättre. Det är ju då,
lönnlöv som jag har satsat på. Och tanken är att det ska vara i lite olika nyanser utav det här orange och gula. Så att ja, den passar bra. Jag ska inte dra på med den nu. Det får jag göra en annan gång när jag kommit lite längre. Men jag provade den då igår och den är alldeles lagom, upplever jag, som i ökningar och allt sånt. Som jag har berättat tidigare så använde jag ju mönstret ifrån loppakoftan. Som då, när det gäller då antal maskor, masktäthet, ökningar och sånt här uppe i början framförallt. Jag följde mönstret, lite, borden lite grann så ifrån det ursprungliga mönstret här upp till. Men sen har jag då övergått till egna mönster och ja, inte helt egna, utan jag har då plockat de här löven och så ifrån andra mönster på Pinterest. Och det skulle ju vara dags för en ökning här igen nu då. När jag började komma här nere i slutet på det här lövet. Och då gjorde jag helt enkelt så att jag gjorde en ökning mellan varje löv. Det var egentligen för få antal maskor ökade för den omgången. Men när jag provade det så räckte det gott för mig. Så att jag behöver liksom inte försöka peta in några flera ökningar bara för att jag måste följa mönstret eller så. Utan det här passar. Så nu är det då dags för nästa rad. Och jag har helt enkelt tänkt att jag fortsätter på det här lönnlövet. Men att jag bara vrider på det lite, som längst ner här nu då. Jag gör det liggande istället. Och så får vi se, jag kanske håller på då flera gånger här och vänder och vrider på detta löv. Så att det blir liksom lite variation, så att det inte bara blir samma hela tiden. Jag ska säga också att som ni ser här så jag har ju den klippkanten här då. Och då går ju lövena emot där då. De går ju liksom från varsitt håll här. Och det innebär ju att i ryggen då så möts de här på mitten. Och där sker liksom förändringen vad det gäller hållet. Och så får jag göra om jag gör liggande löv också då att det får bli ett möte där på ryggen. För det blir ju liksom snyggast om de pekar inåt här mot centrum på något sätt. Tycker jag. Jag sa att jag eventuellt skulle byta färg på garnet liksom mitt i så här, men det har jag inte gjort, utan jag har haft den här guldgula färgen som jag tycker är ganska typiskt för höstlöv och framförallt för lönnlöv. Så att nu nästa rad då kommer då bli den orangea som jag har inne i den borden. Så då kommer jag använda den. Den här bladremsan här, det är ytterligare en orange. Den är ju lite mörk. Så jag vet inte om jag ska använda den igen. Jag får fundera på saken. Men det framträder ju inte lika tydligt där då. Det blir inte tillräckligt mycket kontrast. Men vi får se. Jag tar en bord i taget. Det är ju så jag gör när jag gör såna här hönsestrickkoftor. Mina hittepåkoftor. Och det här är ju faktiskt mycket roligare än att följa ett färdigt mönster. Det är ju jättekul att sticka ett fint mönster som man tycker om. Det är det, ska jag inte säga annat. Men det här är liksom lite mer spännande. Och, ja, hur ska jag göra nu då? Och prova sig fram. Och, sen klart kan man ju bli irriterad om det inte blir bra. Men om det blir bra så känner man sig ganska nöjd. Så att det känns faktiskt väldigt roligt. Det är som att skapa ett eget konstverk. Det är ju kreativt att hålla på med stickning. Och ett skapande. Det känns jättekul. Så att jag stickar på här nu. Och
Jag får väl se till mellan varje avsnitt att jag har gjort lite framsteg så att jag kanske har gjort ytterligare en rad med löv till nästa avsnitt så att ni får se hur det här växer fram. Jag stickar ju den här då i Ölands ullcentrum, tvåtrådiga, och Campes tvåtrådiga. Så att det är de två olika som är då identiska när det gäller längd och tjocklek. Så att man märker ingen skillnad på dem på det sättet. Campes är ju ull ifrån Nya Zeeland men spunnet i Sverige. Ullcentrums tvåtrådiga är från svenska får och spunnet i Sverige också. Det känns roligt med svensk ull, men ibland får man ta till lite annat också. Nu kommer den katt in genom kattluckan här och det är Sune. Men jag tror inte att han vill sitta i knät och visa upp sig sådär som Sören brukar göra. Han dricker lite vatten nu där. De har redan varit inne en sväng och ätit sedan jag kom hem. Ja, det var ungefär bara det som jag hade att visa upp idag. Det får bli lite så här lite kortare avsnitt. Jag har ingen koll på här nu hur långt det här blir. Det brukar ju vara så där mellan 25 och 45 minuter som jag gör mina avsnitt. Det bara blir så. Jag tror det här hör till de kortare varianterna. Jag önskar er en bra vecka, trots de tider vi befinner oss i. Men om du än sitter hemma eller om du har fullt upp på jobbet eller om du kanske är lite snuvig eller sjuk, så önskar jag dig allt gott och vi ses igen. Hej då! Det kommer lite här.